Så, vi ska nu ha bort det här fästet på den stora kaninpicken eller på att säga, men vi ska bort det här fästet så att vi antar att det är, Claes har inte sagt, men jag antar att det är för att vi ska få på det som heter grävmaskin sen, så att vi lyfter upp det med traversen så vi kommer åt lite bättre. Det är bara så vi inte lägger ner på något ömtåligt, men det ser bra ut här. Vi nästan behöver upp den ännu mer. Vi testar om det känns stabilt med en träbit till. Ja, man får bara inte ha händerna under där för mycket. Vi gör 2 könslag här så vet vi hur den har suttit. Jag brukar tycka det känns bättre att göra 2 könslag på varje. För en liten prick känns som det kan vara en slump när man kollar sen. Men 2 stycken jämte varandra är mer tydligt. Så att vi har 2 på den här. Och så gör vi 2 mitt emot här så vet man att de ska vara mitt emot varandra. Prinsa lite på varje bara. Så vi börjar lossa de här. Jag har traversen precis bara så att den precis är lös. Så skulle den här glida åt sidan så fångar traversen den och så får den inte på nävarna. Jag hoppas jag innerligt att maskinen... Man skulle egentligen behöva förlänga den, men jag tror det räcker inte. Jag kommer nog behöva den på luft, svartknacken. Vi gör ett nytt försök med lite kraftigare doningar. Man får pissa ut lite luft så den fyller på kompressorn. Ja, den startar. Så har då kompressorn helt full. Men det var inte jättepositivt. Så vi försöker med att bara öppna, eller lossa den ett kvart varv med förlängare. Så ska det nog funka sen. Så jag kan hålla emot den med foten. Får ta en längre förlängare. Okej, nu ska vi testa det igen då. Det enda positiva med bultar som sitter för hårt är att man kan alltid hämta en längre förlängare. Ska vi se. Ja, vi ska se. Lite dåligt med plats här, det är det. Men vänta, vi ska testa igen. Så då ska vi ta oss och klämma ihop det här lite så att vi får in den öppna delen på hängmickan då. Ja, i alla fall så att vi kan få in en avslipare 32 om vi har. Det här blir ju rätt mycket, men vi har en avslipare som kan gå in om man klämmer ihop lite. Ja, så vi tar oss och klämmer ihop den. Ja. Som sagt, vi kan ta en förlängare på den och vi... Fortfarande stopp där, så vi får... Jo, men vi får ju klämma åt en bet. Ja, vi klämma åt en bet. Okay. Så, det ska nog räcka. Så. Ja, jag kan hålla det. Ja, det är ungefär som en Crocodile Dundee. That's not a knife, this is a knife. Det där är en förlängare, det här är en förlängare. Vilken tar vi? Vi tar den längst ut bara. Ja, eller om det blir... Nej, det blir tvärtom för mig, va? Och för mutter ska...
Så du får vända på... Ja, precis. Så här måste det bli då. Jag ska vända den så här bara. Så måste det bli. Ja, det är klart. Det är dåligt utrymme där. Men nu lossar lite. Det kändes som det lossade lite där, va? Så det är väl nog alla bultar. Ja, vi testar bara lyfter upp den och sätter den på gamla fästet. Så ska vi se. Har det fästet varit något annat innan eller? Jag tror det ser ut som att ha skurit bort något här nerifrån. Det kanske är när de har sett den bara för att det ska dra sig. Ja, det är nog det hårt till. Vi kan nog ta den. Det är bara för att se lite. Det menar perfekt att alla kom vid hålen här. Det man skulle kunna göra nu, det är att man antingen så skär man ur lite här för att få in muttern vid hålet där. På denna sidan tror jag inte att det är riktigt så farligt. Man vill ju gärna få stöd för allt detta. Men baksidan däremot, så nu kan man göra så att man, samma här då, att man skär upp här. Problemet på denna sidan är bara att man får ett sånt överhäng där den bryter. Så det blir inte mycket kvar här. Så att, och det kommer bli samma med de mindre här. Så att jag är nästan rädd att det här kommer böja sig. Så vi får göra en helt annan taktik. Att vi skär av fästet. Och så lägger vi på en platta istället. Jag tror vi får göra så. Vad tycker du? Nu? Ja, nej, det får nog bli så. Risken är att det kommer inte bli så bra annars. Det kanske inte blir bra ändå. Men ja, vi kör på. Ja. Nej. Jag hetsar upp det. Du hade en enkel uppgift. Och så säger jag filma. Och så filmar du inte. Du säger ju än så här, filmen är inte onödig skit. Det är onödig skit. Avgör du det? Det får väl tittarna avgöra. Men det med att Einar står och snackar att han inte kan någonting som alla redan vet. Vi behöver inte vara med. Precis. En rak fin linje. Ja, det blir hyfsat. Jag skär lite snett. Så. Det är så himla lätt. Alltså, den skär ju... Ja. Och så kunde man på Einars. Ja. Och så... Vi ska ta och hänga upp de här bitarna sen och detta. Vi ska skära den ren. Skära den och hänga upp på väggen. Och så ska vi göra Einars signatur. Vänta, jag får nästan putta det lite hitåt så jag kan få in... Tack. Okej det. Ja, det räcker. Tack. För denna så att ni... Jag ska dra åt det. Jag ska bara... Jag får nog knacka in den lite. Om ni undrar varför vi står och skär för hand så är det bara för att Einar inte har gjort hemläxan med det här plasmabordet som vi funderar på. Ja, det är frågan om den i bordet ändå hade kunnat skära den här tjockleken, men det kanske hade kunnat, jag vet inte. Ja. Är det bra eller? Ja, det är bra, vi kör. Ja. Perfekt. Så vi får slipa av den lite så att så den blir bra. Så då har jag fått lassat på fästet på trucken, så nu ska jag ta och så köra ut den.
Och så ska jag inte göra en ena och så ställa trucken här. För som ni ser här och här, så det tog nästan 5 minuter att få loss trucken härifrån. Tack för att han stannade på isen. Om nu då för använder denna jacka så är det bara för att min andra ligger i tvättmaskin. Så ni behöver inte vara oroliga. För jag har en hel jacka, men det är att den är i tvättmaskin. Men som där kan man ju parkera här som att ändå så är isfritt. Så fastnar inte trucken. Så istället för att vi skulle ta 5-10 minuter från den bortre porten till språkrättan döden som nu. Så istället för att det tog 5-10 minuter för att innan det fastnade så tog det då bara någon minut. Tack vare att jag ställde mig utanför isen där det är grus istället. Så då vet ni hur man ska köra för en eltruck som inte är gjort för is och snö. Så ska man inte stanna där det är is och snö. Så ska vi se om vi kan skära sönder det här S60-fästet. Jag tror att det är det i alla fall. Bara lägga ner den och skjuta fram den. Och då är det bara resten kvar. Då slipper du det, Björn, snabbt. Ena menar du väl, eller? Jag ska hjälpa dig med elen där inne. Nej, han står fast vid sina felsägningar så att vi kommer få göra varandras jobb här framöver. Så då har vi fått slipat av den. Och så har vi även slipat av den här plåten. Så nu har vi fått upp plåten på bänken. Och så har vi lagt upp det gamla fästet på. Försökt centrera det så bra som det går. Och så har vi även gjort så att vi tagit 4 stycken bitar 80 balk. Och sen så en bricka under varje. Så att alla ska ligga precis, så att det ska bli exakt lika högt upp. Känns så det inte är några loppbord som brickorna ligger på liksom. Och så ska jag bara nästa fast helt enkelt. Så vi sätter igång. Så då har vi näst på den ena. Så nu ska vi bara lägga ner denna på andra sidan och så nästa på den då. Så då näster vi den här också. Så, vi har gjort en liten ändring för att egentligen så de här två som sitter här är lösa. De har vi lagt till. Sen kommer vi lägga till en här så att vi får lite som kilar som håller emot och håller ihop det hela. Va? Den här har redan kalvat in lite trots att vi inte ens använt den än. Så att jag kommer få slipa av den här lite för att det ska vara 80 här emellan, men det här 80-järnet går inte in bara för att jag vet inte om det är att de har testat den innan eller vad det är, för den har kalvat in redan här. Så att i alla fall, jag ska nästa dit de två, slipa av den här lite så jag får i den där, så ska vi nästa dit den. Sen när allt är ditnäst så ska vi värma upp det lite så att vi får lite god värme i det så att svetsen bränner in så det är gött. Och sen så ska vi svetsa det. Får se om det blir jag eller Claes som ska svetsa. Men vi får kanske bli Claes, men vi får se. För att få dem lika så har jag tagit 2 50-balkar och en 4-plåt. Bara de ska vara exakt 104 från kanten. Så jag har bara lagt in dem där och hållit kontrollmätt. Så att det blir lite ordning och reda på den då. Så, nu kan jag få i den här också.
Fick stå med den på bandet en bra stund innan jag fick i den, för det kalvar inte så mycket här. Ja, men vid nästa fasten också så är allt redo för att svetsa sen. Egentligen sitter inte de här kilarna så som man vill de ska sitta. Man vill gärna som när man lägger strön att de ska ligga i linje med varandra, men det kommer ju hålla ihop ändå så sett, för det är så många kilar. Så, då ska vi svetsa lite, men vi bränner på med gasolen lite först så vi får lite värme i det. Det här hade jag velat se ett slag på. Ja. Dum jag är, jag sätter kameran rakt runt min rygg. Så, det blir bra. Så, då vänder vi på mackan så vi kan svetsa andra sidan. Jag kan bryta lite nu, vi får vara lite försiktiga. Jag flippar över lite, men det gick bra. Det är stabilare än vad det ser ut. Så vi kör med pinne på insidan nu så vi når in hela vägen. Så, vi ska hissa upp den igen så ska vi måla den blå. Läckert. Så, då har vi fått målat den. Så att vi hänger den åt sidan lite bara så får den torka. Så vi ska se om vi kan få ihop detta då. Vi gör en liten fuskis här. Jag har en sån här kontakt på den andra spaken som jag bara har tejpat så. Och det har funkat rätt bra, eller ja, det är inget man har stört sig på liksom. Man kan göra det riktigt upp, men varför ska man göra det när man kan fuska? Så vi bara sätter i denna lite fint så. Jag vet inte ens om den kommer ner där. Kanske inte gör. Så, här kommer den. Så vi bara sätta på en mutter. M12-mutter på den där sen. Jag får lyfta på det locket i radion där bara. Så kommer den där. Vi får göra någon liten specialare här bara så att den ligger snyggt på något sätt. Det blir nog bra. Och sen kan vi skala av denna lite grann. Så. Just det, vi måste ha i den kontakten där också. Det var ju roligt. Ja, vi får hämta lite grejer. Så vi lossade den. Se om det kan vara så jag kan komma under här så att vi får fram kabel till strömbrytaren, den andra strömbrytaren. Nej, det är klart vi inte har. Det var ju roligt. Måste krångla. Vi ska se om vi kanske kan få igen någon annan grej där kanske, någon dragtråd. Vi får testa lite. Så jag drog i en dragtråd där bara. Så tar vi och drar upp en röd och en gul ström till knappen och så tar vi den gula som lite går vidare bara. Så vi kan få upp dem med bara mycket provisoriskt och special. Så, vi ser om det går. Usch, kom fint. Så. Så vi sätter bara på 2 flatstift på denna. Det här är ju bara ström för att starta reläet. Egentligen är det bara för att ge tryckknappen sen som när man köper
hammaren. Vad gör han nu? Sätter mig fel ända, då är det kanon. Det är ditt fel, Björn. Ja, nu har vi satt på rätt sida här. Och Björn distraherar mig. Skulle inte ifrån dig. Så vi talar plus in där. Tror det blir bra. Får jag se. Och så vidare på den. Nu går det fort. Kanske ska sätta i kontakten först. Det är dummare och dummare där. Vad vill vi ha den då? Kanske det här hålet där. Det blir nog bra. Det är som en liten hammare på den. Undrar om det var rätt där nu bara. Jag kollar så jag tar rätt. För den ena är ju... Ja. Så det får bli... Vi tar gul på den. Och röd på den. Så... Nu måste man slå på den först. Och sen funkar denna. Stänger man av den så kommer inte denna funka. Så det är som en extra säkerhet för att man inte ska hålla på och pilla på den och köra ut olja i onödan. Och, ja, om inte det finns en hammare på. Kolla det där, de här reläerna, de går ut till den kontakten ute på stickan när man kör kranarmen och sånt. Till den andra kontakten som jag har här. Till den här. Man kör ju aldrig dem samtidigt så att jag gör om strömmen här och jorden. Slipper jag in i kortet och krångla så jag bara tar lite där. Det ska nog gå bra. Nu ska vi se. Vi tar lite ström ifrån de här. Här har vi plus. Så den kan vi nog sätta ihop. Det blir nog bra. Det här blir ju ström till knappen. Vi tar ju alltid av batterierna också sen ifall det skulle ha något någon gång. Nu brukar den starta. Nu ska vi se, nu är den av där. Så gör vi med den. Så nu har knappen ström fram. Och så ska den vidare, nu blir den lite lång men jag hade ju satt på en där. Och detta är ju startströmmen till relät. 86, 85, spelar ingen roll. Men vi tar startströmmen på 85. Så. Och sen har vi, här är ju kabeln från magnetventilen. Och den sätter vi på 87. Så den starka strömmen går ut där. Det är fortfarande bara en 1,5 kvadrats kabel. Men det satte på den andra också. Så den talar inte så mycket ström. 150 watt stod det. Och 24 volt och 20 ampere. Om jag fattar rätt så var det runt 450 watt som den klarar att ge ut. Vi talar och gör samma på den då. Vi tar lite jord ifrån den. Så. Nu har vi jord. Nu glömde jag. Vad dumt att det blev. Behöver ha jord. Till det lät och. Måste krångla. Ja, vi tar det från den då. En bra stress. Björn står och kollar på. Ja, det är bara för att du behöver ha hjälp. Gör du något nytta eller? Är det för att hämta saker om du behöver ha det? Bra Björn. Ska du inte filma det du gör eller? Ja. Jag kan ta en sån gul. Neongul till. Ja. Vi tar den andra jorden här då. Det är mycket kablar. Jag kan tänka mig att det blir en del olika åsikter om den här kopplingen. Men det är inget som rör sig här under så direkt så att det brukar funka när man gör så här och det är lätt att hitta felet om det är något. Man skulle ju egentligen gått in i kretskortet där men jag kände att jag stämde inte riktigt med socken och det och så har vi bråttom och sen så kanske man inte vill belasta det gamla kortet för mycket heller så det kanske inte är någon nackdel att gå förbi, jag vet inte. Det här är ett enkelt sätt i alla fall. Så nu har vi jordat den också. Så nu behöver vi bara strömmen från... Ja. Den har jag redan tagit där. Vi gör bara en liten sån här specialare. Skepper av den.
Egentligen är det lite onödigt att ha så här tjocka kablar. Men det går ju bara ut på 1,5 kvadrat ändå. Så. Och så ska den på där. På 30. Som, jag vet inte om jag sa det innan, men det är ett vanligt ljusrelä. Så det är ju typ om du har extra ljus på en bil eller något. Så vill jag det är bra så tror jag. Sätta bumpen där runt sen. Så blir det nog bra. Det är bara åt sig själv man gör såna här grejer. Så då. Det får nog duga. Jag har inte tänkt att sälja maskinen då, så att är det någon som får göra om det så vet jag om det är. Nu då. Jag glömde inte koppla in knappen, det var ju smart. Nu får du olja på armen. Fortsätt bara. Ta ett omtag nu. Du måste hålla emot i den. Det är inte det. Och försök att spänna den då. Ser det ut som att det går att spänna den eller? Så här har jag det varje dag med Björn.